Hej och välkommen till en videorecension som denna gång blir Mafia 3 Definitive Edition till PlayStation 4 som finns även till Xbox One och PC. Det är en uppdaterad version av Mafia 3 som medföljer även nedladdningsbart innehåll till spelet. Mafia 3 utspelas år 1968 där spelaren styr huvudpersonen Lincoln Clay som har kommit hem till staden New Bordeaux från sin militärtjänst i Vietnam som planerat hämnas på maffia efter att hans adoptivföräldrar blev mördade. Som i tidigare spel av serien och som andra spel har man en öppen värld där spelen utför olika uppdrag. Här kan spelen döda olika personer med koppling till maffia och ta över verksamheter som ger spelaren inkomster. Man kan få hjälp via radiokontakt av bland annat kalla in en vapenhandlare i en skåpbil eller kalla dit en bil som man vill köra. Jag gillade de tidigare spelen och tycker att Mafia 3 har en mycket intressant handling och är annorlunda från föregångarna som utspelas i typisk maffiamiljö. En bra funktion i spelet är att man kan se karaktärer och föremål i närheten, men bara om man står stilla. En annan som är bra är att man kan köra i slow motion en kort stund, som är användbar när man ska köra på vägarna när man vill undvika krockar eller svänga i en viss riktning. New Bordeaux är enligt utvecklarna baserat på staden New Orleans som är snyggt gjort. Det är inte ofta jag spelar spel som utspelas i New Orleans eller påminner om staden. Enda spel jag tidigare spelat som utspelas i staden är ett uppdrag i Hitman Blood Money. Musiken i spelet har många kända låtar från denna era. Bland annat finns Proud Mary, Fortunate Son, Somebody to Love, Bad Moon Rising, Paint It Black, Long Tall Sally och Born to be Wild. Jag ger spelet betyget 4 av 5. Det var allt. För mer recensioner, besök min YouTube-kanal.